Hej! Jag heter Mari Gode och jag jobbar på Osbäck gymnasiet. Jag är kemi- och mattelärare. Och jag tänkte utmana er med ett litet experiment. Här framför mig har jag två bägare. Den ena fylld med ett volym kaffe och den andra fylld med exakt lika stor volym mjölk. Och det jag kommer att göra nu, det är att jag kommer att ta en liten bägare här och så kommer jag att fylla den med kaffe så mycket det bara går. Jag tar kaffet från bägaren med kaffe och överför det till bägaren med mjölk. Och där kan jag tömma den helt och hållet och dessutom blanda. Så nu har jag fått en mjölkblandning. Och sen så tar jag lika stor mängd, alltså lilla bägaren. Så denna gång är den fylld med en mjölkkaffeblandning. Och så överför jag det till bägaren med kaffe. Och där blandar jag också och tömmer lilla bägaren, helt och hållet. Och nu frågan. Finns det mer kaffe i mjölken? Eller finns det mer mjölk i kaffet? Eller kan det vara så helt enkelt att det finns lika mycket kaffe i mjölken som det finns mjölk i kaffet? Jag utmanar er att svara på frågan.